nischa här från MMA-nytt. Jag sitter med Babak Ashti i Helsingborg faktiskt. Lite snabba fem frågor till dig tänkte vi köra och se, komma igång lite här. Varför valde du Helsingborg för den här galan? Oj, dels på grund av att vi har fantastiska samarbetspartner här i form av Helsingborg Arena och Highway Event som är en lokal produktionsbolag här, eventbolag. Och dels på grund av den vackra stad och närheten till Malmö och Göteborg och framförallt Köpenhamn. Hur viktig är Superior för svensk MMA? Oj, ja, det kan inte jag svara på. Jag är ganska jävig i den frågan så att... Men ändå, kom igen. Även om du är jävig så du har stor erfarenhet av kampsport och du... Jag vet inte, alltså, vi vill ju tänka att vi är ganska viktiga. Så det är väl upp till fans och fighters, coacher och MMA-marknaden att avgöra själva, tycker jag. Vad är din roll inför och under galan? Ja, man kan väl säga allt. Jag gör allt. Jag bygger bur, jag hänger upp affischer. Vi var i Malmö igår och hängde upp affischer över hela stan. Förhandlar. Jag gör allt. Är du som är the boss? Jag vet inte om jag är the boss. Alla har ju sina funktioner. Jag är väl den som den största idioten som drar största lasset kanske. Den största idioten som får den största vinsten helt enkelt. Du gör en bra gala. Ja, vi har inte gjort någon vinst hittills utan vi har investerat i alla år faktiskt i sporten. Jag tänkte nog mycket mer på hur du har lyckats med dina andra galor faktiskt. Att ja, så vi hade gärna velat att det skulle lyckas. Att för alla intäkter vi skulle kunna fått, eller vi kan få, kommer vi använda till att bygga upp galan till en ännu bättre gala. Så ju bättre det går, ju mer stöd vi får från fans och från media och så vidare, så kommer vi investera det i själva sporten igen då. Så att, ja, jag glömde frågan. Vi är i stort sett klara med det. Vad din roll var. Ja, min roll. Allt. Och under galan, under evenemanget kan man säga, när evenemanget börjar, då får jag en annan roll. Så då sitter jag som en samband mellan tv-produktionen och eventproduktionen. Så då sitter jag med två mikrofoner och lite schizofren. Då, sist, eller nästa fråga är, vilken är din favoritmatch? Alla. Det vore ju väldigt dumt av mig att säga att jag just favoriserar en match. Men faktiskt så tycker jag är väldigt stolt över den här hela fightcardet faktiskt. Mm. Jag tycker vi har lyckats få till ett riktigt bra fightcard. Trots att vi har haft 2-3 avhopp på grund av skador. Men det är fightbiz. Det händer ju alltid och det vet vi ju alla. Men jag är riktigt stolt över den här fightcardet. Jag tror den kommer leverera kvalitet och action. Jag ställde en fråga lite tidigare till Musa Hasselvall när vi pratade med honom. Om just det här att ni är på olika ställen och hoppar runt i olika städer. Mm. Och han myntade uttrycket MMA åt folket. Det är lite vad ni ger. Ja. Så att följdfrågan på det här är, vart skulle du vilja lägga nästa gala? Ja, vi har ju haft en liten turné där vi har haft möten med lite olika arenor och sådär. Intressanta områden, regionalt upptagningsområden och sådär. Jag vet inte riktigt om jag vill gå in på detaljer, men det kommer bli ny mark nästa gång. Kan du säga norr, söder? Ja, det kanske blir... Nej, jag kan inte säga. Kan du peka uppåt, neråt? Jag vet inte. Så till slut, om man nu befinner sig här i Helsingborg, Köpenhamn, Malmö eller Lund, var kan man köpa biljetter om man inte redan har gjort det? Självklart ticknet.se, Superior Challenge X. X står för nummer 10, vår 10:e gala. Så man är välkommen till Ticknet, förköp. Annars så finns det biljetter i dörren, i den mån det finns kvar då. Så man är välkommen hit. Arenan är öppet från 12 på dagen, tror jag, de säljer biljetter i biljettkassan, fram tills main event startar. Ungefär runt 9 börjar main eventet. Så mellan 12 och 9 kan man köpa biljetter i arenan, i den mån det finns platser. Babak, ett stort tack till dig för att du ställde upp här. Det ska bli jätteskoj att se galan på lördag. Och vi kommer säkert prata med dig igen. Underbart. Tack.